Kommentar från Anna-Maria. Vi får börja med att gratulera. Tack. Vad var känslan under vägen? Oj, oj, oj. Alltså han är ju en hjälte. Han är ju verkligen det. Fast han är för bra för V75. Han är helt fantastisk. Han ger sig ju aldrig. Aldrig. Du blir rörd varje gång. Ja. Det är djur vi håller på med. Det finns inga självklarheter. De går inte sönder, de blir skadade. Det är levande varelser. Det här är inga maskiner och det har man fan glömt bort. Ja. Och du tycker det? Ja, det tycker jag. Det finns liksom en mentalitet nu att det är bara att spöa dem och köra dem så fort det går. Och sen är de borta i ett år och då pratar man om att de har gått sönder. De har inte gått sönder, de är skadade. Det är djur som blir skadade, det är inte kul. Men hästhållningen är väl ändå alltså bra i Sverige, tycker du inte det? Ja, det är det. Men pratar man om de tränare som efter varje start far till veterinären och sprutar dem? Är det bra? Ja, man kanske skulle ta upp det till debatt då. Men vi får gratulera till det här, Anna-Maria. Ja, jag har en frisk häst och en klok tränare och det är jag tacksam för. Gunnar, kan han hetsa upp sig? Ja, det kan han. Alltså han kan det. Man tror inte det i loppen i alla fall. Grattis, vi går.